Hejsan, Fredrik Håkansson här. Jag ska i den här filmen kort visa hur man kan utnyttja kalkylarken i Google Drive för att skapa resultatlistor som man kan dela med sina elever. Som lärare i en kurs så vet jag att det är väldigt viktigt att jag hela tiden kan hålla eleverna uppdaterade på hur de ligger till i kursen. Och då kan jag skapa såna här ark där jag skriver upp de olika uppgifterna och hur det går för elev, respektive elev. Problemet är ju sen att jag vill ju dela med mig av det här till eleverna. Eleven ska få reda på sina resultat i detta. Och här ska jag utnyttja en funktion som finns i Google Drive. Tack vare att Google Drive är webbaserat så innebär det att varje kalkylark här har en webbadress. Och det är den vi har här uppe. Och det vi ser här uppe, den är unik för varje kalkylark. Så den kan jag använda i en formel. Så här vill jag att eleverna ska få upp det. Jag vill att de ska se vad det är för uppgifter. Och sen sin rad med sina resultat. Och hur gör jag då detta? Jo, jag börjar med att skapa det här arket. Här har jag mina förutsättningar som lärare. Så många uppgifter som jag beräknade jag behöver ha. Ta gärna till lite i överkanten för det är svårt att fylla på i efterhand. Och elever. Det här fälten här inne, de ska jag ju fylla i senare. Och då ska jag utnyttja den här funktionen. Jag vet att den här till exempel, den fyller upp fält A1 till O2. Allt detta vill jag att alla eleverna ska ha. Det översta. Så då skapar jag ett elevark, ett grundark för eleverna. Det här har jag som förutsättning. Och i översta rutan här, ruta A1, så skriver jag in en formel. Import range, parentes, citationstecken och sen webbadressen till det föregående arket. Det var den här som jag markerade där innan. Och sen citationstecken igen. Ett semikolon. Citationstecken. Och sen vilken del av det föregående arket jag ska plocka in. Och det var ju A1 till O2. Så det är A1 kolon O2. Och så citationstecken och slutparentes. Och detta kommer innebära att allting här från A1 till O2 plockas från föregående ark. Och förändrar jag någonting där så slår förändringen igenom även här. På motsvarande sätt gör jag då med det här. I den här rutan så har jag också det samma kod. Men här har jag att jag vill ha A3 till O3. Det vill säga den raden. Och det jämför med föregående ark. A3 till O3. Och det här kommer ju förändras beroende på vilken elev jag har. Grundbladet som jag har gjort tar jag helt enkelt och kopierar. Och då kommer det dyka upp en kopia. Jag tar och byter namn på det till det jag vill ha. Och så håller jag på. Men jag har tillräckligt många så jag täcker in alla elever. Och här inne i kopian så tar jag helt enkelt och markerar raden och ändrar radsiffrorna till den aktuella. A3 till O3, det var den första eleven. På raden under i min lista så stod det Niklas. Och öppnar hans ark och titta vad det står. Så står det A4 till O4. Och elev på rad nummer 5 kommer alltså då ha A5 till O5. Och vad gör jag sen? För då har jag skapat ett antal ark. Jag skapar ett ark för varje elev. Samla ihop allihopa i en mapp i min drive. Och sen tar jag helt sonika och delar de här respektive ark med respektive elev. Jag lägger till dem här helt enkelt. Och
ge dem visningsrättigheten. För jag vill ju inte att de ska gå in och redigera i det. Huvudarket behåller jag för mig själv. Och här fyller jag i alla uppgifter som jag vill ska komma ut till eleverna. Det var en väldigt kort beskrivning av hur man kan använda kalkylarken i Google Drive för att meddela elever resultat på uppgifter. Tack ska ni ha.